Ja, det var dramatiska bilder som kom från flygplatsen JFK i New York under söndagskvällen lokal tid. Tusentals personer evakuerades efter att vittnen ska ha hört skottlossning på terminal 8. Svenska Elisabeth Johansson befann sig på flygplatsen när larmet om skottlossningen kom, och hon berättar om kaoset som följde. Ja, det ligger väskor kvar över hela terminalen, över hela alla gater och allting. Folk sprang utan mobiler, utan väskor, utan allting. Det var fruktansvärt jobbigt. Såklart att inte veta var alla familjemedlemmar var, vad som hände, och vi är ju i rejäl kock här, men alltså det går så fort en sån här session, om man säger också, så man hinner inte tänka så mycket, och vi gjorde lite olika. Jag ställde mig upp och tittade vad som hände. Så man reagerar på lite olika sätt också. Jag hade inte tålamod att ligga kvar under stolen och vänta helt enkelt, vilket jag kan tycka efteråt var rent idiotiskt. Polisen genomförde en stor insats men hittade varken vapen eller något annat som tydde på någon skottlossning. Enligt CNN avblåste polisen operationen efter att de sökt igenom alla våningar utan att hitta något. Övervakningsfilmerna inifrån terminalen har inte heller visat någon skjutning. Expressens Ann-Sofie Näslund befann sig utanför terminal 8 precis när polisen meddelade att de avslutat insatsen. Motorvägen hit har varit avspärrad ända fram tills bara alldeles för en liten stund sedan, för ungefär 20, 25, kanske 30 minuter sedan. Och det var precis då vi kom bland de första som släpptes in då. Så att nu är vi framme vid terminal 8, vid avgångshallen här, där det här första larmet alltså kom ifrån. Hur det ser ut där nu då, för vi fick ju veta här att man evakuerat både terminal 8 och terminal 1. Men kan du beskriva hur det ser ut vid terminal 8 då, där du befinner dig? Ja, precis när jag kom så mötte jag en stor grupp av polisens specialstyrka, så tungt beväpnade och med skyddsutrustning. En typ så här som ni tänker insatsstyrkan ser ut i Sverige ungefär, fast med en ännu större vapen. De var på väg ut då, och nu är ju de flesta poliser på väg härifrån. För bara för en liten stund sedan, en halvtimme, 45 minuter sedan någonting, så kom ju beskedet att det ska vara säkert här nu, att de har sökt igenom hela byggnaden och eller hela de här två terminalerna ska jag säga, och kommit fram till att det inte finns några spår efter någon skytt, och att det inte finns någon anledning att hålla den här delen av flygplatsen avspärrad och evakuerad längre. Men det var ju också väldigt, väldigt mycket folk då som var på väg tillbaks in, för nu ska ju de här flygen som alltså har blivit många timmar försenade, de ska ju börja gå nu. De har precis börjat lyfta de första också, så att det var ju väldigt mycket personer på väg in i flygplatsen samtidigt som väldigt många av poliserna var på väg ut. Så att det var väldigt mycket folk i området precis som vi kom. Men nu, jag vet inte hur mycket ni ser bakom mig, men nu är det ganska tomt här utanför. Det är lite blinkande sirener här fortfarande, och många poliser kvar såklart, men inte alls lika mycket som precis när vi kom.